Troja-TV med Pelle Svensson. Norra Hammar, Dalen borta. Ni vinner med 10-2. Vad säger du efter den matchen? Nej, vad ska man säga efter en vinst med 10-2? Det var ju ganska klara papper för det första. Men jag tycker inte vi ska på något sätt dra för stora växlar det. Jag tycker vi mötte ett Dalen som var ganska uppgivet från början. Definitivt när vi gjorde 1 och 2-0 så försvann all geist överhuvudtaget. Så att vi väljer att ta den vinsten och utan att dra för stora växlar på det och sen blicka framåt istället. Men som du fick frågan kanske lite med glimten i ögat från Magnus Blom, hur kan du peta Flash från powerplay nu? Ja, nej, men det kan man ju fråga sig, men vi har ett ganska kompetent gäng vad det gäller att spela powerplay och det har vi visat även innan matchen mot Dalen, så att vi får se hur vi gör. Han har ju sin specialitet i normala fall i andra spelformer. Det är inte så att han har haft det var första gången han fick chansen i powerplay heller, utan han har också spelat några matcher innan och kanske inte gjort mål då, så vi får väl se. Där är många om budet just nu. Vi får se var vi lägger den. Hur var känslan mellan dig och Danne? Och kände ni någon oro inför matchen med tanke på att ni hade så många borta och visste vad Dalen har för kapacitet? Nej, oro var det inte. Vi sa väl snarare så att ibland är det ju bättre att gå på tre lines och gå kort. Ibland kan man få bättre puls och ett bättre jobb av det. Sen måste vi såklart ha fyra på grund av att vi behöver den där bredden och vi behöver även bredden om vi vill gå långt i vår. Men vissa stunder i serien så kan det vara en fördel och det visade vi i lördag, så att det är en fördel att gå lite kortare på folk. Mattias Nilsson gick som back. Klarar han den uppgiften? Ja, men han är ju en av de klokaste defensivt av de forward som vi hade där. Så vi hade ett par olika spår, men det var Nisse som drog vinstlotten, så att vi satte ner honom. Han gjorde det. Det är med bravur, tycker jag. Ni har haft träning idag måndag. Hur många var det på isen då? Ja, idag fattades vi 7 man, så att vi är fortfarande lite decimerade i antal. Men vi får se hur det ser ut imorgon, dagen innan träning eller dagen innan match. Det behöver inte bli så illa som för Varberg att ni får låna ihop från diverse klubbar. Det kommer inte att ske. Vad vill du främst ta med dig från Dalen-matchen? Nej, men vi hade kul. Det var en kul match. Många goa garv i bas. Det fick en naturligt bli med när vi gör ett antal mål. Och de målen gjorde vi på grund av att vi hade bra fart. Vi har ett grundjobb som är hårt, framförallt hårt hemjobb i backchecken. Vi vill undvika att tappa den på vissa ställen. Så gör vi de grunderna så blir det kul. Och blir det kul så spelar man oftast bra. Så att glädjen och det hårda grundjobbet har vi med oss. I vissa matcher har det varit lite magert med målproduktionen. Känns det nu skönt att få en sån här match där man gör 10? Lite ketchup-effekt, så att säga. Jag tycker inte det har varit magert med målproduktionen överhuvudtaget, med tanke på att vi har gjort flest mål i serien trots att Nybro gjorde 23 igår. Så att det får stå för alla de som tycker, men jag tycker vi har gjort ganska mycket mål. Vi tackar Pelle för dessa orden och hoppas på 3 nya poäng den här kommande veckan. Tack för det. Troja-TV, lite sen på pucken så att säga, men vi måste ju intervjua Alexander Lindqvist Hansen här. 6 poäng borta mot Dalen. Vad säger du efter den insatsen? Nej, men det är väl kul att puckarna ramlar in lite då och då. Men jag tycker man får ju otrolig hjälp av alla som är där inne på isen hela tiden. Så att, men det är roligt givetvis, absolut. Får man retas lite med dig och fråga varför du har gått på halvfart de 15 första matcherna? Jag brukar spara mig tills det verkligen gäller. Men nej, jag vet inte. Men jag tycker jag har skapat rätt mycket chanser och haft rätt så mycket skott. Så det var väl kul i alla fall att det trillade in. Men att det skulle bli en sån utdelning var väl, jag trodde inte ens jag i alla fall. När gjorde du 4 mål senast i en match? Det kan väl ha varit i juniortiden, tror jag. I 20 år och sådär. Så det var ett tag sedan. Men ja, ni gick ifrån till 4-0 efter första perioden och efter det kändes det som matchen var mer eller mindre död. Ja, jag vet inte riktigt. De var väl inte riktigt där. De hade väl tankarna på annat kanske, eller så fick de bara inte igång spelet. Men vi gick ju på 3, så vi kom in i matchen rätt så fort, alla femmorna där. Och sen så, som du sa, 4-0 efter första, det blev ju såklart mentalt jobbigt att gå in och spela resten. Men jag vet inte riktigt vad det var med dem, men vi tackar och tar emot.
Vad tar du med dig annars från matchen förutom dina mål och assist? Nej, men jag tar väl med alltså, själva insatsen som laget gör. Att vi håller oss till det vi ska göra även fast vi är 15 man. Och som grupp att vi går tillsammans och gör det här. Och spelar för Dalen. Det är ett bra lag. De spelar hårt och fysiskt. Så att det är ingen lätt match heller. Och ingen match är lätt på 15 gubbar när du spelar seniorhockey. Så jag tar med mig hela laginsatsen och så givetvis alla 10 målen som vi gör som lag. Vi säger stort grattis och hoppas på fler gånger att du gör 6 poäng i en match. Vi får hoppas det.